Då har vi kommit fram till ett ganska stort segment i den här lektionsserien som handlar om metodkritik mot att använda kriminalstatistik för att förstå mängden brottslighet i samhället eller utvecklingen av mängden brottslighet i samhället. Jag inleder med att säga att statistik är en bra källa, ibland kanske den enda källan som vi har för att förstå det här. Och den är lättillgänglig som jag har försökt visa i den här lektionsserien också, hur vi själva kan plocka fram statistiken. Men vi måste vara medvetna om att det finns problem kopplade med att dra några säkra slutsatser utifrån statistik. Och jag ska prata om några av de problemen här. Alltså, frågeställningen är, ger kriminalstatistiken svar på frågan om mängden brott och brottslighetens karaktär? Och hur brottsligheten förändras över tid. Kan vi dra några säkra slutsatser utifrån det här? Nej, inte 100% säkra slutsatser. Vi kan dra slutsatser och sen så, om vi gör det här i en uppsatsform till exempel, så har vi en metodkritikdel där vi redogör för vad man som läsare av uppsatsen ska tänka på när man läser statistiken. Om vi då ska mäta antalet brott, vad kan det finnas för problem kopplat med det? Ja, brott, det är ju en gärning som strider mot en strafflag. Det här framkommer av ett brottsbalk. Och, vänta. Kommer då alla sådana gärningar till polisens kännedom? Och så är det ju inte. Jag har pratat om det här med mörkertal alldeles nyss, så nu är vi där. Det vill säga att om jag begår en gärning som är straffbar, då har jag per definition begått ett brott. Men kommer jag finnas med i statistiken? Nej, inte om brottet inte anmäls. Om det anmäls så finns jag med i anmälningsstatistiken. Det är inte säkert att jag lagförs för det i slutändan av den här rättskedjan och hamnar i kriminalvårdens statistik. Men då finns jag i alla fall i anmälningsstatistiken om det anmäls. Men förmodligen är det väldigt många brott som begås som aldrig anmäls. Har jag begått något brott som inte anmälts någon gång? Ja, det har jag. Jag har säkert kört för fort någon gång utan att jag har velat det, såklart. Men jag har ju liksom per definition begått ett brott. Men det har aldrig anmälts för det har liksom inte stått en polis, oftast är det ju så det upptäcks, och skjutit med laserpistolen. Och då, därför finns jag inte med i statistiken. Här har vi då begreppet mörkertal, eller som vi också kan prata om, dold brottslighet. Och den dolda brottsligheten, det är kvoten mellan det faktiska antalet brott och de anmälda brotten. För enkelhetens skull så säger vi att vi har 100 brott som begås och 50 av dem anmäls. Då har vi ett mörkertal på 50%. En dold brottslighet på 50%. Och det här, hur många brott som anmäls, det påverkas ju såklart, kanske och förmodligen av hur många brott som faktiskt begås. Det vore konstigt annars. Och det är det vi vill, det är det frågan handlar om här. Kan vi mäta mängden brott i samhället med det här? Och ja, absolut ligger det brott bakom det som anmäls. Eller jag får säga att om det begås dubbelt så många brott så borde ju också fler brott anmälas, såklart. Så det ligger ju någonting i det. Men det kan också påverkas av den så kallade anmälningsbenägenheten. Hur benägna vi är att anmäla om vi har utsatts för ett brott. Har jag utsatts för ett brott någon gång? Ja, det har jag nog förmodligen gjort faktiskt. Har jag anmält något brott? Nej, det har jag aldrig gjort. Varför? För att jag kanske tyckte att det var jobbigt och att jag tyckte att det kommer nog ändå inte leda till någonting. Ja, kanske. Har jag ändå begått eller har jag blivit utsatt för ett brott som jag faktiskt har anmält? Ja, det har jag faktiskt, kommer jag på nu. Jag har blivit bestulen på en mobiltelefon och det anmälde jag. Kommer jag komma till lite sen varför jag gjorde det? Eller jag kan säga det redan nu. Jo, men det är för att jag ville ha ut försäkringspengar såklart. Annars hade jag inte polisanmält det så hade jag inte fått ut några försäkringspengar. Men om vi säger att jag också har utsatts för ett våldsbrott som skulle kunna vara misshandel och jag inte anmält det, så kanske det var för att jag tyckte att det kändes olustigt eller obehagligt. Eller något sånt. Jag vet inte. Så vi börjar där. För det första så måste ett brott anmälas för att det ska kunna liksom komma in i all den här statistiken som vi pratat om. Och förmodligen finns det ett stort mörkertal, dold brottslighet. Sen kan man också fundera på, är alla anmälda brott verkligen ett brott? Om vi då tar det där, har liksom
Om jag har utsatts för ett våldsbrott någon gång till exempel. Ja, men om jag har blivit, om jag har blivit, jag har fått en örfil så, och så att jag har fått en liten rodnad på kinden. Är det ett brott? Då måste vi liksom börja gräva i vad är ett brott? Och vad som är ett brott, det har vi sett i ett brottsbalk. Men för att hitta brotten så behöver vi gå till brottsbalken eller de olika specialstrafflagarna. Om vi då går till det här som handlar om brott mot person. Våldsbrotten har vi tredje kapitlet i många av våldsbrotten har vi tredje kapitlet i brottsbalk. Och så tittar vi då på misshandel till exempel. Har jag utsatts för en misshandel när jag har fått den här lavetten så att jag har blivit lite röd på kinden? Och då får vi titta på brottets olika rekvisit. Har en person orsakat en kroppsskada på mig? Ja, kanske. Ingen jättekroppsskada. Har jag utsatts för smärta? Ja, men det har jag kanske. Då kanske det var ett brott, väldigt ringa misshandel. Om jag däremot har blivit knuffad lite lätt och det har inte hänt någonting. Jag tycker att det var ett övertramp på mig och anmälde det här. Det har jag inte gjort, men ja, vi säger att jag hade gjort det som en misshandel. Då hade det ju hamnat i statistiken över misshandel, trots att det kanske per definition enligt lagen inte är en misshandel. Så den här första lavetten som jag aldrig anmälde, som kanske skulle kunna vara ett fall av ringa misshandel. Det finns inte med i statistiken, det vill säga det är en del av mörkertalet, den dolda brottsligheten. Men om jag någon annan gång anmäler någonting som per definition inte är ett brott, då kommer det finnas med. Som ni förstår så blir det en viss skevhet här. Vi har en mängd brott som aldrig anmäls. Vi har kanske också en hel del brott som anmäls, men som visar sig att det är inte ett brott. Min mobiltelefon som jag anmälde. Skulle det kunna vara så att jag har slarvat bort den, men tror att jag har blivit bestulen på den? Ja, absolut skulle det kunna vara så. Nu tror jag inte det, men det är en teoretisk möjlighet i alla fall, såklart. Ja, när vi pratar om det här med mörkertal så kan man illustrera det med en liten enkel bild här. Vi har i den här gröna konen så har vi antal anmälda. Alltså, här tycker jag det är lite irriterande att den här menyn kommer upp där nere så fort jag rör på muspekaren. Om det är någon som vet hur man ställer in det i Google-presentation får ni gärna mejla mig. Men hela den här cirkeln är antalet brott i alla fall. Den gröna tårtbiten är de som anmäls. Den är kanske större än så där, bara för att illustrera hur man tänker här. Och det som sticker ut ovanför den där cirkeln av den gröna tårtbiten, det är då brott som anmäls men som faktiskt inte är ett brott. Så i sökandet efter det faktiska antalet brott så måste vi vara medvetna om att delar av de brott som anmäls inte är ett brott. Och förmodligen en mycket större del av de brott som begås som faktiskt sen aldrig anmäls. Så viss försiktighet när man använder anmälningsstatistik för att förstå brottsligheten. Men om det är det enda vi har att tillgå så får vi använda det så länge vi är försiktiga med vad vi drar för slutsatser. Vi ska fortsätta prata lite grann om det här med anmälningsbenägenhet. Oj, nu kom det väldigt mycket på en gång, men det får vara. För att anmälningsbenägenhet handlar då om våran benägenhet, alltså hur troligt är det att jag anmäler ett brott som jag utsätts för? Och då kan man säga att generellt sett så är det högre anmälningsbenägenhet för allvarligare brott än för mindre allvarliga brott. Och den är högre då gärningspersonen och offer inte känner varandra. Och den är högre då anmälan krävs för försäkringsersättning. Här var jag inne på med min mobiltelefon som jag förmodligen blev bestulen på. Så vad kan man då säga? Om jag utsätts för ett ringa brott, som den där örfilen, som kanske är ett ringa misshandel. Sannolikheten att jag anmäler det är ganska låg. Om jag däremot blir ordentligt påpucklad på stan av någon jag kanske inte känner, då är sannolikheten högre att jag anmäler. Både för att det är ett allvarligare brott, men också för att jag faktiskt inte känner gärningspersonen. Här har vi ett problem med våld i nära relation till exempel, där man vet att anmälningsbenägenheten tyvärr är ganska låg.
För att man har mer kanske att förlora på att anmäla någon som man står nära. Våld i nära relation som oftast utförs av man mot kvinna. Kvinnan kanske inte väljer att anmäla för att man inte vill att det här ska påverka hela familjen. Man vill inte att det ska komma ut till vänner och så vidare. Kanske. Det finns såklart samma effekt för män som utsätts för våld av kvinnor i nära relation, fast det är inte lika vanligt. Men. Sexualbrott skulle man ju också kunna prata om i det här. Det är högre sannolikhet att jag anmäler om jag utsätts för sexualbrott av någon jag inte känner än om jag gör det av någon jag känner. Ett exempel som jag har skrivit om här. Vid jämförelse mellan anmälda misshandelsbrott och resultat från offerundersökningen, NTU, som jag kommer att prata om lite senare här sen, så är det inte osannolikt att endast 25% av det faktiska antalet brott anmäls. Så att Brottsförebyggande rådet, kan klicka på den här länken om ni har tillgång till mitt presentationsmaterial för att komma till min källa. De slår helt enkelt fast att det är inte osannolikt att det endast är 25% av misshandelsfallen som anmäls. Det vill säga att vi då har ett mörkertal, en dold brottslighet på upp till 75% för just misshandelsbrottet. För vissa brott borde då det här vara mycket lägre. Om vi tänker ett allvarligt brott där jag måste göra en anmälan för att få försäkring och jag dessutom inte känner gärningspersonen. Där har vi väldigt hög anmälningsbenägenhet, oftast. Och då kanske vi inte har 75% stor brottslighet. Men ja, det finns alltså en hel del som tyder på att någonstans där i krokarna ligger det för just misshandelsbrottet i alla fall. Om vi fortsätter med anmälningsbenägenheten och pratar lite om vad det är som påverkar hur många brott man eller hur stor sannolikheten är att man anmäler ett brott. Jag ber om ursäkt för att allting kommer på en gång här, men ni får leva med det. Så har vi pratar om offerbrott eller respektive offerlösa brott. Och sen så delar vi in dem i lite olika kategorier också. Offerbrott med interaktion, offerbrott utan interaktion, offerlöst brott. Så kallade spanings- och ingripandebrott. Om vi börjar med offerbrott med interaktion så är det alltså där det finns en interaktion mellan gärningsperson och offer. Till exempel misshandel, mord, i viss form, viss grad stöld, kanske ännu tydligare rån. Där kan man säga att man har en generellt sett högre anmälningsbenägenhet. Det finns ett tydligt offer, det är jag som har utsatts. Och jag har varit i någon form av konfrontation eller interaktion med gärningspersonen. Stöld kan man ju säga att det finns ju många typer av stöld där man inte har någon form av interaktion. Utan där man utsätts för inbrott till exempel. Det är ju stöld som begås i någons hem till exempel. Och som ofta görs när man inte är hemma. Det vill säga att det finns egentligen ingen interaktion mellan offer och gärningsperson. Men om vi tar rån istället så är det kanske ett tydligare exempel på vad man menar med det här. Då rekvisiten för brottet rån är att man begår brottet stöld samtidigt som man till exempel hotar eller utsätter någon för våld. Då har vi högre anmälningsbenägenhet och också faktiskt en högre uppklarningsprocent. Uppklarningsprocenten pratade vi om tidigare i den här lektionsserien, som var procenten av antalet handlagda brott som faktiskt klarades upp. Det kan man fundera lite på vad det beror på att offerbrott med interaktion har högre uppklarningsprocent. Men en teori kan ju vara att det finns mer bevisning, till exempel misshandelsbrott. Man kanske kan säkra DNA-spår och så vidare. Det har i alla fall förekommit någon form av konfrontation eller interaktion mellan brottsoffer och gärningsperson. Och det finns ett tydligt offer som kanske kan vara vittne i många fall också. Inte när det gäller mord såklart. Annars. Ja. Sen har vi offerbrott utan interaktion. Där har vi lägre anmälningsbenägenhet och lägre uppklarningsprocent. Det vill säga att det har inte funnits någon interaktion mellan gärningsperson och offer. Då blir det kanske svårare att säkra bevis eftersom en del i bevisningen kanske är offrets vittnesmål. Som i ett misshandelsfall så kan jag ju, om jag blir utsatt för det, så kan jag ju säga vem det var som gjorde det. Då är jag ju ett vittne där i den processen som på något sätt liksom pekar ut en viss gärningsperson.
Om jag har utsatts för ett brott men jag har inte haft någon form av interaktion med gärningspersonen så är det svårare för mig att peka ut vem det är, till exempel. Då har vi lite lägre anmälningsbenägenhet och lägre uppklarningsprocent. Oj. Sen har vi så kallade offerlösa brott. Det är till exempel skattefusk, rattfylleri, fortkörning. Om jag fuskar med skatten så finns det ju ett offer. Alla är ju ett offer i så fall, det vill säga alla skattebetalare är ju ett offer. Men vi brukar ändå räkna in det som ett offerlöst brott för att det inte är en enskild person som blir drabbad. Vad gäller rattfylleri så kan man ju köra berusad och köra ihjäl någon till exempel. Då har man ju begått ett offerbrott. Till exempel vållande till annans död om det inte går att styrka att man haft uppsåt när man har gjort det. Men om man bara kör rattfull utan att det händer någonting, då har man ju fortfarande begått ett brott. Men det finns inget direkt offer. Mer än alla som liksom potentiellt sett kunde ha utsatts. Fast de har inte blivit ett offer för de har inte utsatts. Alltså, ni förstår vad jag menar. Samma sak med fortkörning. Det finns massa potentiella offer men man brukar prata om det som ett offerlöst brott. Ja, så länge det inte leder till en olycka. För då kan man ju, precis som vad gäller rattfylleriet där, om man orsakar en olycka kan man. Det kanske kan vara vårdslöshet i trafik om man kör för fort och orsakar en olycka. Eller om man då kör ihjäl någon så skulle det kanske kunna vara också. Till exempel vållande till annans död. Här har vi mycket låg anmälningsbenägenhet och med relativt hög uppklarningsprocent. Ja, nu hade det varit roligare om jag hade klickat fram det här var för sig, för då hade ni kunnat pausa lite nu och fundera vad det beror på, men vi får ta det för vad det är. Här är det väldigt avgörande hur mycket resurser myndigheten avsätter vad gäller de här offerlösa brotten. Alltså om det finns många trafikpoliser så får vi ett lägre mörkertal av till exempel rattfylleri och fortkörning. Om vi har väldigt få trafikpoliser så är ju sannolikheten att åka fast väldigt liten, vilket kan leda till att fler faktiskt också kör fortare. Men framför allt så alla de som ändå kör för fort kommer ju inte liksom att anmälas för det, för att det är ingen som gör den anmälan. Det är ju polisen som står med sina fartkameror som kan göra den anmälan. Och det är de som gör alkotest och sådär. Så får vi. Så att många trafikpoliser, lägre mörkertal och rattfylleri. Och dessutom så får vi ju också en hög uppklarningsprocent i så fall. För att det finns ju ett väldigt bra vittne till det här och det finns teknisk bevisning av olika slag och så vidare. Men däremot om man har väldigt få trafikpoliser. Då får vi en liten anmälningsbenägenhet. Däremot alla de fall som faktiskt, där någon faktiskt skjuts med den här laserpistolen eller man har ett utandningstest och visar att personen i frågan är berusad, då får vi en ganska hög uppklarningsprocent. Men få som anmäls. Om vi har få utredare på Skatteverket så får vi ett högt mörkertal av skattebrott. Men om vi tillsätter fler utredare på Skatteverket så borde ju mörkertalet bli lägre. För att Skatteverket borde ju då komma på fler som fuskar med skatten. Även där har vi då en ganska hög uppklarningsprocent. För att då har man kommit så långt i processen redan att man har liksom säkrat massa bevisning i form av transaktioner hit och dit. Jag kan ingenting om skatterätt, men så är det säkert. Ja, så vi har en relativt hög anmälningsbenägenhet och uppklarningsprocent vid offerbrott med interaktion. Vi har lägre anmälningsbenägenhet och uppklarningsprocent vad gäller offerbrott utan interaktion. Och sen har vi i många fall då väldigt låg anmälningsbenägenhet och med relativt hög uppklarningsprocent vad gäller offerlösa brott, eller så kallade spanings- och ingripande brott. Här kan man också tänka sig smuggelbrott av olika slag. Om tullen tillsätter massa resurser som kollar våra gränser så borde det bli fler som åker fast. Och vad ska man då dra för slutsatser av det här? Jo, men om det ett år var 10 trafikpoliser i hela Sverige och så nästa år så var det 1 000 trafikpoliser i Sverige. Och så ser man att det har anmälts jättemånga fler personer det året och det var 1 000 trafikpoliser än det året det var 10%, 10 trafikpoliser. Det är ju inte så konstigt. Det behöver inte betyda att folk kör fortare, kör mer berusad eller vad det kan vara. Utan det är ju bara att upptäcktsrisken har blivit högre. Det är fler som faktiskt åker fast. Det vill säga att vi har en lägre antal, lägre mörkertal. Så försiktighet när man tolkar den här statistiken utifrån
Vad gäller spanings- och ingripande brott måste vi vara väldigt försiktiga. För då måste vi inhämta annan kunskap också. Hur mycket resurser har man lagt på olika saker? Vissa år kanske polisen prioriterar vissa brott och andra år andra brott. Då borde vi få en förändring i statistiken. Som kanske inte, det kanske betyder att brottsligheten faktiskt har förändrats. Men det kanske inte betyder att brottsligheten har förändrats utan att det bara är myndigheternas ingripande som har förändrats. Ja. Det var att mäta antalet brott utifrån kriminalstatistiken, hur vi kan tänka oss att behöva vara lite försiktiga vad gäller det.